Folk brukar säga att måndagar, det är världens undergång. Inte den här måndagen. Vi ska göra något väldigt viktigt och träffa en kille som är sjuk. Hej! Välkomna. Så när vi fick den här förfrågan så är det ju självklart att ställa upp. Vad jag förstår på Viggo så har han blödarsjukan. Det är alltså så om han till exempel skär sig så slutar det inte att blöda utan han behöver liksom åka in till akuten. Så han kommer komma med sin mamma hit? Och pappa och lilla syster. Och de tror att de bara ska åka förbi och titta till. Precis. Just barn som är så sjuka som Viggo är så är de väldigt ensamma. Så när han väl är hemma så har YouTube blivit hans värld och han tyckte om Jocke och Jonna. Så att vi tänkte att det här skulle passa jättebra. Hans mamma berättade att de brukar kolla på TV så att han kommer att känna igen att han är här utanför. Okej, ja. Han ser lite nervös ut allt. När vi ser den här sjuåriga pojken genom fönstret liksom. Man ser att han känner igen vårt hus och då blir man så pirrig. Och jag blir liksom nervös typ åt honom samtidigt som jag bara... Men det bara spritter glädje i mig. Titta, det är bara att stiga på. Du får ta det i din egen takt. När han kommer in där så är han ju extremt blyg. Det är bara att slänga av i kläderna lite här och var. Jag tror till och med att han gråter och redan där känner jag bara holy shit. Hur ska jag reda upp det här? Man får vara blyg, det är okej. Och jag kollar på Jonna bara, snälla hjälp mig. Håll igång samtalen nu. Du kan gå in och sätta dig i köket, vi har massor med fika. Massor gott. Många av de här barnen som vi överraskar blir ju väldigt ställda. Det kan ju ibland se ut som att de blir rädda. Men det blir de inte. Jag brukar titta på Jocke och Jonna. För de är ganska bra. Du gillar jordgubbar. Han kollar ju jättemycket på Jocke och Jonna på YouTube. Det är ju stora målet att bli som dem, lika stora. Vi har hört att du gillar YouTube, stämmer det? Mm. Vad skulle du vilja göra på YouTube då? Jag vet inte. Du får. Jo. Fortnite. Och så vill du göra challenge, sa du. Okej. Okay. Vad skulle du vilja göra för challenge då? Fotbollschallenge. Okej. Okay. Är du bra på fotboll? Mm. Vet du vad det viktigaste är när man gör YouTube? Det är att man har roligt, tycker jag faktiskt. Det finns mer likhet än vad man tror mellan mig och ett barn. För jag är precis likadan. Vi har en liten överraskning till dig. Jag är tuff i uppstarten, fåordig. Vill du ha det? Ska du visa vägen? Mm. Vill du följa med oss? Vågar du det? Ja. Men sen öppnade jag upp mig och det gjorde ju Viggo också. Då märkte man bara, fan vilken jävla härlig kille. Du kan med det med att öppna paket, säger jag. Alltså, jag kör ju innebandy på onsdagar och måndagar och fotboll. Han pratar, han tar för sig, han berättar saker, han är inte alls lika blyg. Det är en dator. Sen den här kanske viktigaste av allting. Vet du vad man kan göra med den? Den kan man göra YouTube med. Ja, det är väldigt bra saker. Mm. Det var spännande att få en dator och en kamera. Jag ska spara ihop till en green screen och en mic. Visste med den här dagen var nog att träffa Jocke och Jonna. Det betyder jättemycket för oss föräldrar också att få se lyckan i Viggo. Och känna att det inte bara är sjukhus och oro. För honom är det jättestort. Han kommer prata om det i skolan och med, ja, alla han känner. Hej på er, Jocke och Jonna här. Ni ser hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.